Vi sänder ifrån parken här bakom Sankt Petri i logen. Där Jonathan, där du har restaurang, och berätta vad du har lagat till den här morgonen. Mm. Idag har vi tillagat en bäver på tre sätt. Här så är det en glaserad baklägg. Sen har vi gjort en sylta på övrigt kött och sen så har vi även grillat på ryggen med lite örter. Vad fint. Jag måste ta upp den här lite så det verkligen syns. Dessa och så har lite vackra blommor här också. Du, bäver. Mm. Tommy, inte ens du hade ätit bäver innan. Nej, det är inte så vanligt idag. Och det är faktiskt, känner man en jägare då kan man säkert få tag på det. Men annars så är det ingenting man säljer över disk eller som finns hos grossisterna heller. Utan ovanligt kött. Ska vi smaka lite på det och se hur det smakar? Vad skulle du säga att smaken liknar? Väldigt mycket vilt smak i det. Lite kanske att man kan känna en ton av gran så där i bakgrunden. Tack. Och till det här sen så är det bara lite ängsgrönt, lite färska örter. Och så vår ångermanländska blomma, styrmorsfiolen. Härligt. Kan man äta då? Ja. Vad fint. Nu får ni ta och smaka här. Marcus, du finns också med oss. Jajamän. Och då ska det handla lite mer om glass. Vad säger ni om köttet först och främst? Gott och mört. Jättegott. Härligt. Vi har fått lära oss något nytt. Glass då, som kan passa till efterrätten. Jajamän. Hur kommer det sig att du startade med glasstillverkning? Det är på det viset att jag såg ju mjölkbilen åka förbi min verkstad där två gånger eller varannan dag. Så jag tänkte att det här måste vi kunna förädla lite. Göra någonting av det på orten istället för att skicka iväg det. Och glass är både roligt och gott och kommer från mjölk. Så att... Och då kommer du på glassen? Jajamän. Har det varit svårt att komma igång med din produktion tycker du? Nej, det har gått jättelätt. Det har gått nästan av sig själv faktiskt. Det är ju en hel del med tillstånd och sånt. Men vi var tre stycken när vi startade och hjälpte så åt. Så det har gått riktigt bra. Vad är det för typ av glass du har? Det var med oss här nu är ju granskott. Och det är ju en riktig hit. Den är både rolig att prata om och så smakar den väldigt bra. Går du ut och plockar granskotten? Jag har plockat en del av granskotten, ja. Det bästa med dem är att det är bra plockhöjd. Det är liksom lämpligt långt från marken. Jag ska smaka på det. Jens, vill du smaka? Ja, vi provade ju lite där förut. Ja. Jag tyckte den var jättegod. Det var ju lite, blir lite textur i, ja. I glassen. Mm. Du får ligga lite mer på knä när du gör den här glassen. Ja, blåbär de växer lite längre ner dem. Men det är faktiskt för att jag tycker att de frågar om den här glassen om det är färgämnen igen. Men det är ju bara blåbär. Fantastiskt. Och det är ju bara att se om man blir blå om läpparna när man äter den. Så att den är det viktigt där med råvarorna? Ja, våran slogan är ju äkta, ärligt, älskvärt. Och det är ju det, allting ska ju vara. Det ska inte vara några ämnen och onöden och sådär. Utan det ska ju vara äkta, ärligt. Mm. Vad står du och har i glaset? Jo, nu ska vi ha lite världspremiär på någonting som är en iscider. Iscider? Ja. Vad är detta? Ja, det är vanligt i Kanada, men nu, det här är två herrar utanför Umeå, från Brännland, som har börjat göra då, som ett isvin, fast på äpplen. Berätta, vad är isvin? Alltså, ja, det handlar om att äpplena, eller egentligen då druvorna, plockas när det är minusgrader. På så sätt så kan man få bort vätskan och särskilja ut den söta sockermusten. Mm-hmm. Och här är gjort på liknande sätt, då, fast med äpplen. Och det är väldigt roligt att man tar en internationell idé och så applicerar det på en riktigt bra svensk råvara, våra svenska äpplen, ute för Umeå. Och det är första gången det här serveras nu. De har hållit på och experimenterat i några år, så ska de lanserar det till hösten. Är det alkohol i den? Det är alkohol i, det jäses som ett vin. Så det är ungefär strax under 11% alkohol. Och smakar lite som en sån här riktig engelsk torr cider. Fast då med den här sötman som kommer ifrån istillverkningen. Wow. Mm. Hur tycker du liksom matkulturen är här uppe kring Härnösand? Den är kanske lite bortglömd men den är verkligen på sin framkant nu. Den går väldigt fort framåt och det är jättekul att se alla de här lokala producenterna som faktiskt börjar ploppa upp. Mm. Ser du till att använda dem av? I den mån vi kan och det är ju väldigt säsongsbestämt mycket av det. Så att det blir ju mest under sen sommaren och hösten som vi kan använda. Ja, vi ska knyta ihop säcken här. Sista bedömningen av bäver. Kommer det bli fler bäver? Kommer du att göra bäver i framtiden, Tommy? Ja, men jag får tag på det om det är någon som vill jaga det åt mig. Men det var otroligt gott. Alltså, verkligen. Rekommendera för den som kommer åt det. Bäver, glass, lite cider. Och så har vi också fått smaka och göra baklava som är typiskt nu till Ramadan. Med detta tackar vi för oss här från Härnösand. Vi är tillbaka i morgon. Då sänder vi nere från vattnet här i vackra Härnösand. Hoppas vi ses då. Ha en bra dag.